På listans hedrande första plats hittar vi ingenting mindre än allt vad färjan består av. Hos Eppas stamgäster finns hela färjans inre väsen. Vi hittar kärlek, drömmar, glädje, tradition, längtan, förvirring. Vad i helvete är detta nu då? Taxfree, sex. Ja, till och med den där obligatoriska supen inne i hytten. Plats nummer ett. Sven Bertil och Barbro. Ja, vi ska på sexan. Han filmar dig. Ja, så. Skratta lite. Titta nu vad 671 är i Barbro. Sven Bertil och Barbro är stammisar ombord sedan flera år tillbaka. Och de åker varannan vecka för att roa sig, köpa taxfree och njuta av allt färjan har att erbjuda. Här har vi det. Ja. Nu har vi kommit rätt. Ja. Så. Vi kan väl tända lite då. Så, plopp. Ska inte ni ha lite vin? De arbetar, då får man inte dricka, tror jag. Vad fan, det väljer de själv. Kål. Låta. Ha det bra. Jag kan i det här. Sven Bertil och Barbro har gett sig upp till taxfree för sin sedvanliga påfyllning av förrådet. Vi tar till det vi ska köpa. Vi går till Absolut. Här ska ni se. Jo, här Barbro. Du, kan Barbro få lite mer? Nej, nej. Barbro mer. Tack, tack. Hon är så glad. Hon får. Ta det mesta Barbro. Ja, men det var ju till dig. En. Två. Ibland brukar vi ta en whisky om det är extra pris. En. Två. Tre Fanta. Vi ska inte handla något mera. Det är allt vi handlar varje gång. Det räcker två veckor för oss. Två veckor hos honom och två veckor hos mig. Jag vill ha den där månen. Det är 4-5. Självklart. Och den kommer nu. Ja. Kom! Ja. Den räcker ju inte. Wow. Nu kommer. Du har nog aldrig trott på tonen. Det passar inte för en gång. Kan du förstå? Två våta kinder, de torkar lika snabbt igen. Man råkar föra tårar rinner när man har mist sin vän. Jag vill ha en egen skåning. Nej, när jag tar till dig, då är det. Inte nu. Sådana kan jag. Ja. Nej, det kommer nu. Jag kan sitta på min skåning och göra vad jag vill. Där stannar jag. Det är alltid ordnar sig. Det var allt ifrån topp 20-listan och de tre